Hej allihopa, välkomna tillbaka till City Skylines och vi spelar på Metropolis, denna fina stad. Jag är Koba Troopa och du är fantastisk. Så kolla på det här. Wow. Vilket intro. Vad känner ni om den? Tycker ni om den? Gillar ni den? I bet you do. Okej. Vad håller vi på med? Vi håller på att bygga ut i princip våran plats vi har här. Vart ska folk? Alla de här som ska här. Känns som nästan alla vill göra en U-sväng i rondellen. Så, med det sagt, så gör vi en U-sväng. Fast inte i rondellen, utan vi gör den kanske här. Kanske lite längre bak. Något sånt där. Och sen gör vi våran klassiska. Ah, okej. Why can't I do this? Okej. Om vi gör så och sen försöker klämma in den här, ta bort snapping. Försöker klämma in den här så nära vi kan. Så. Då borde vi kunna få över den här, va? No? Inte? Okej. Varför vill den inte att jag... Kom igen. Jaha, jag inte... Men... Jag byggde ju upp. Jag är ganska säker på att jag byggde upp. Space already occupied. Aha, det är själva pelarna ni ser där nere som inte vill. Okej, men då gör vi det åt andra hållet. Går det inte på ena sättet så gör vi det på andra hållet. Ni ser hur mycket bilar det är. Det är den här trafiken. Okej, så. Och sen ner då. Slope too steep. Okej, vi måste börja ännu längre bak då. Typ här då. Kom igen. Någonstans. Där. Nej. Låt mig sätta ut den då. Så. Sen runt. Och sen upp. Hallå, kom igen. Sådär, okej. Nu kan de på så sätt göra en U-sväng här. De kan åka av här och in här. Det borde lätta ganska mycket på trafiken i den här rondellen. Även om det inte är något massivt problem egentligen. Vi byggde den här genomfarten sist, ja. Och här har vi också
giganormous trafikproblem. Om vi sätter den på false så det får flöda lite lättare. Vi kan också faktiskt sätta ut en bussroute som går runt här. Sen kan vi ha en väg som går något sånt här. Sådär. Drar vi upp den lite bara för att det här ska inte bli en genväg. Om jag hade gjort den här vägen här neråt och in här, då hade de som har kört här tagit det här som en genväg. Vi vill inte att de ska använda den här vägen som en genväg för att ta sig härifrån hit eller härifrån hit. Därför är det bättre att göra en böj med en skarp vinkel här, så att säga. Okej. Då sätter vi ut en bussrout. En bussrutt. Säger man på svenska kanske. Så kan gå... härifrån. In där. Den kan faktiskt få gå runt här. In där, så ut här, bort hit, in här, det kan få åka in här, sen bort dit, in här, bort dit och connecta upp där, sådär. Hur är det med busschaufförs här borta? Helt okej, vi har ingen här längs The Cream Rack. Här nere, men det spelar inte så stor roll. Det funkar bra ändå. Okej. Vad klagar de på? Sopor. Det borde inte vara några problem, känner jag. Som jag har vårat place här. Vi kan sätta ut. Det borde räcka med en, va? Och de här borde vi kunna i alla fall ta bort någon av dem. Typ den här. 13% full. Töm den. Så tar vi bort den sen. All right. Ni borde kunna få hjälp med era sopor ganska så snart. Mer med affärer. Sätter vi här nere. För de har liksom inga problem med att det är lite smutsigt och lite skitigt och lite äckligt. I alla fall de flesta industrierna. Vi pratar om att vi kanske vill ta bort det här industriområdet också. Ja, vi får se. Vi har mycket industriområden här att bygga på. Ännu mer här uppe ser ut som. Kan vi köpa någon mer ruta? Ja, det kan vi. Men vi behöver inte göra det just nu. Vi kan vänta lite och suga på den karamellen. Såklart vill vi ha den här. Egentligen den här delen. Av den här halvön. Som vi håller på att bygga på. Så the cream rack kan liksom. Flyta runt här. Fast vi har en järnväg här. Som är lite i vägen för oss. But that's cool. That's alright. That's alright. Mean. It's okay, mean. Har vi byggt. Ett college, va? Som ändå förser det mesta med undervisning för att de ska utbilda sig. Vad har vi här för problem, va? Vi har två väldigt nära. Har det här löst sig på något sätt? Inte har något rödljus här. Ja, det har det. De här bilarna som står här är bara parkerade. Så eftersom det inte finns någon kollisionsmod
i det här spelet. Bilar kan inte krocka, så finns det liksom ingen nackdel med att ta bort alla trafikljus. Så de stannar upp och kör på så gott de kan. Kanske inte så bra att vi byggde den här vägen så nära avfarten. För att folk härifrån och avfarten kommer väldigt nära själva korsningen här. Plus att alla ligger i mittenfilen här. Även om de ska svänga höger eller vänster så ligger de i mittenfilen. Vilket i sig inte är bra. Men vi ser rondellen här nu. Nu har vi den här backloggen här. Men det känns som att... Varför åker folk av här, in här och sen ut här? De borde bara kunna köra rakt fram. Bra fråga. Jag har inte den här modden som kollar vart bilar ska någonstans. Kanske jag borde skaffa den. Det finns en del mod som jag borde lägga in. Som jag inte har gjort än. Men. Industrier vill de ha. Ja, ah, just det. De behöver visst vatten här också. Perfekt. Mer industri. Kan vi bygga mer industri här? Industrier här borta. Ja. Svar ja. Det är tre stora gröna fält vi skulle kunna använda oss av här. Och lite... Ja, okej. Vi har ju byggt ett område här som vi inte har satt ut någonting igen. Så jag vet det här var... Det var skogsindustri. All right. Sådär. Industrier vill ni ha. Industrier skola ni få. Undrar om vi vill ha det här som en större väg. Nej. Det gör inte så mycket ändå. Och mer affärer. Okej. Vart är vi nu? Ah, vi har kartan upp och ner här. Jag har varit helt förvirrad där. Jag bara... What? Hjärnan exploderade nästan en sekund där. För jag fattade inte vart vi var någonstans. Okej. Mer affärer. Sådär. Jag gillar idén med att vi försöker bygga ut. Här uppe ska vi bara industrier egentligen. Jag gillar idén med att vi bygger ut området som vi har innan vi köper en ny landområde. Vi har också hela det här området som vi satt ut i förra avsnittet. Som vi måste såklart bygga ut. Vi kanske till och med skulle göra det. Genom att sätta ut lite lägenheter här. Och egentligen längs hela den här kustlinjen sätter ut lägenheter. Sen sätter vi ut shops här. Så, och för att göra dem glada så får de lite Services. En skola där. Stort sjukhus. Jag tror vi vill ändå connecta upp de här. Här nere. Och La Galanius. Sådär. Stort sjukhus. Right about. Så, där. Stort sjukhus. Men såklart. Varför bygger ni här ute? Varför bygger ni inte här ute? Varför? Vi drar en... Aha, okej, det hade jag nog inte riktigt.
Vi får nu dra en tillfällig kabel. Sådär. Ett krematorium som vi kan sätta här någonstans kanske. Bredvid sjukhuset. Det blir passande. Och en brandstation. Och en polisstation. En stor. Allt på en rad. Vi kan även få en högstadieskola om vi kan klämma in den någonstans. Det här känns bra. Så. Nu går det här området kunna växa sig ganska fort uppåt. Utvecklas snabbt. De kommer ha lite problem med att få garbage hjälp här borta, men vi får vänta med att ge dem det. En annan mod är att muspekaren blir en stor lampa. Det hade behövts så här vid nattetid. Den här vägen vet jag inte vart den är på väg någonstans. Riktigt. Kanske runt här så. Det tror jag. Det finns mycket att säga om vilken plott vi ska köpa härnäst. Den här är inte dum. Den här är absolut inte dum om vi vill bygga mycket hus. Men The Man just nu är som vanligt mycket affärer. Men också mycket industrier. Vi har inte byggt en enda industri här borta. How come? Kolla här. Industrierna är på topp men de vägrar bygga här borta. Bilar kan uppenbarligen ta sig in. Är det för att träindustrin är mättad? Nej, så smart kan inte spelet vara, va? Att liksom att jag redan har massor träindustri och därför så bygger de inte ut träindustri. Kan det vara så? Jag tror inte det. I do not think so. Okej. Ska vi bygga ut det här lilla området också? Okej. Lite mer el. Kanske värt. Nej, just det. Vi nämnde det kanske sist att solenergi är i princip totalt onödigt. Just nu eftersom det är natt hälften av tiden. Och då genererar den här inte någon slags energi överhuvudtaget. Så då betalar du 1200 per tick i veckan. Helt i onödan. För att den har inget batteri och den stårar ingen slags energi. Nuclear power plant kan vara någonting för oss, jag tror det. Dock ungefär en 6000 invånare bort. Så vi fortsätter bygga våra vindvattenturbin. Två stycken. Should do das jobs. Vill vi bara ha ren och skär smutsindustri i de här andra plottsgrejerna? Jag gillar ju att det är lite åker i och för sig.
Det gör jag. Att det bara är åker. Men det ser lite weird ut när inte alla de här platserna är utsatta. Vi återkommer till det. Vi behöver inte ta den diskussionen nu, kära vänner. Ja, men nu har efterfrågan på industri sjunkit, så det verkar vara okej. Däremot vill de ha mer av affärer. Så visst ska de få det. Använd den här toolen nu. Klick-toolen. Och hus också vill de ha. Funderar på om vi ska börja använda bygga en tunnelbana med, kanske. Kanske kan vara någonting. Kan jag sätta ut lite high density här borta? Nej, det behöver inte jag. Ser det här ut? Fylldes ut snabbt. Gött. Sådär. Ska vi kika på tunnelbana? Tunnelbana är inte jätte... Nej. Kanske kostar lite att bygga den, men den har ingen sådär svidande upkeep. Tycker jag inte. Så vi gör. Vi installerar en tunnelbana i våran fina, fina stad. Där. Sen vill jag väl ha en slags som en central station för tunnelbanorna. Vi får se vart den hamnar. Bränner våra cash, men wow, kolla in vårt bankflöde. 24 000 plus och 2,9 miljoners in the bankimus. Så vi sätter ut gäng med tunnelbana. Där någonting. Behöver vi ha en tunnelbana här uppe? Varför inte? Om det är någon som behöver ta sig till jobbet här så får de väl göra det. Okej, nu är det dags att bygga själva tunnlarna till tunnelbanan. Oj. Lagget från forntid. Vi kan börja här uppe. Kör den mest logiska delen. Kör den här raka linjen först.
Så. Sen kan vi connecta den dit. Den går hit. Har vi någon mer här borta? Nej. Inte det. Så. Och den där lilla rackaren här nere. Okej. Vad känns som en central hubb? Det här känns ju som en central hubb. Så då kan de ha en linje som går hit. Dit. Ner dit. Hit. Och sen tillbaks. Så. Sen har vi en linje som går härifrån. Egentligen hela varvet runt, tror jag. Ja, faktiskt hela varvet runt. Så. Härligt. Nu har vi en tunnelbana i den här fina, fina metropolisen. Som heter Metropolis. Gött. Det känns bra. Så har vi gjort. Så ska det bli. Staden växer och frodas. Underbart, underbart. Vi markerar ut resten av det här området.